Sen är vi nöjda. Då ringer jag och åker undan sen. Ja, det går. Åker. Har du rast efter den här?
Ja, det beror på er. Jag kör era tider. Bara jag hinner få undan mattorna och schakta lite så jag kanske tar undan mattorna innan jag tar rast. Följa de där två. Ja, amen. Jag vet. Ringer du av? Jajamän. Jajamän. Pidde, Håkan. Kan vi smälla på om 2 minuter? Då gör vi det. Skönt. Ja, då hörs vi sen. Hej, hej. Yes, it all.
sen då? Ja. Thank you.